Efter att TV4 strax innan julhelgen rapporterade om att Fredrik Ahlstedt medverkat i IT-företaget Logicas reklamfilm gjorde Fredrik Ahlstedt flera utfall på TV4s Facebook-sida där han kallade rapporteringen bland annat för oseriös. Kommentarerna raderades kort därefter. Nej, jag har inte kallat TV4 oseriöst. Du har inte kallat TV4 oseriöst? Nej. På Facebook? Nej. Har du inte skrivit några kommentarer på Facebook? Jo. Vad har du skrivit där? Det kommer jag inte ihåg exakt. Jag har utklipp härifrån. Är vi klara? Nej, vi inte. Ja, men jag tror att vi börjar bli det. Det här är utklipp. Har du skrivit det här? Tack för det. Har du skrivit det här, Fredrik Ahlstedt? En stund senare återvände Fredrik Ahlstedt till intervjun. Ja, det hade jag inte gjort idag men jag fått göra om det naturligtvis. Men jag kände mig orättvist behandlad. Är du ångerfull?